Hjärtligt välkomna! Sparpodden, avsnitt 282. Med mig, Alexander. Och Med mig Frida Bratt. Ja, det här är ju liksom bara du och jag. Vi har haft många spännande gäster. Ja, de jag, har, veckorna. jag har längtat till att göra det här på hand, ja. bara du och jag. Och vi har, vi har mycket härligt vi ska prata om, vi har lite frågor. Vi ska försöka snappa upp också, om vi hinner, uh, för det var länge sedan. Och uh, bara prata lite allmänt trevligt, mm. så som vi alltid gör. Ja, exakt. Dagar. Det var dags nu, kände ja. vi, efter alla bra gäster vi har haft, så behöver vi snacka lite. Exakt. Vi behöver snacka lite allvar. Snacka lite allvar. Och framförallt det som har varit väldigt allvarligt de senaste månaderna är ju Swedbank, ja. hela den penningtvätts... Uh, Skandal och härva, mm. det är väl liksom mm. den bästa tituleringen på det. Du har varit ute jättemycket och pratat om det i media. och försökt vägleda lite- Ja, eh, precis. Och där är det ju jättesvårt att utifrån säga någonting huruvida de har medverkat till penningtvätt eller inte. Så det är egentligen inte primärt det som jag har pratat om, utan det är ju egentligen hur man har skött den här hur Kommunikativt. Har, kommunikationen, hur man har hanterat det och nu att man eventuellt också har gjort sig skyldig till ja, att man bryter mot insiderlagstiftning också. när man... När man eh, Ja dels det här då eh, att man, man har vilselett marknaden helt enkelt. Mm. Alltså man, man sa någonting om aktien i höstas eh, att de här problemen inte fanns med penningtvätt. Då köpte aktieägare kanske då den här aktien på fel premisser. För att om man jämför med Nordea så följer ju faktiskt inte Swedbank på penningtvättskopplingar Nej. i höstas utan värderades utifrån att det här är en bank är eh, bra avkastning eget eh, kapital, bra och stabil, mm. hög direktavkastning och så vidare. Och Jag den inte här... Jag föll Nordea så mycket? Nordea föll. Nordea ja, det. Inte bara av det här. Det kan ha varit ja. andra saker också. Det kan ha varit ja. i samband med Inte flytten och ja, flera det. saker. Det. Men Nordea var definitivt den mest nedpressade banken. Och delvis så tror jag... Av de svenska? Är det... Ja, de svenska. Ja. Det... danska var. <laughs> precis, det är ja, det också en, en problem. Sak. Jag, nu pratar jag om de fyra stora. Ja. Så att vi, precis. Då var nog det mest nedpressade, och det berodde ju delvis på att man, det, ja, man misstankar, hade orosom, misstankar med kopplingar kring Danske Bank som investerare nu har blivit så rädda för. Och då var det som klart, Många tog bonusen på orden när hon sa att det här inte finns. Nu visar sig att det fanns. Man har inte gjort sitt bästa för att reparera det här förtroendet i hanteringen. av det här. Nej, och sen, och sen kom ju kakan att eventuellt... En del av storägare har fått information innan marknad, ja. eventuellt agerat på det. Det är fortfarande väldigt spekulativt för det är någonting som utreds. För ja, att det var ett möte där storägarna informerades, det, så är det ju, det vet vi ju. Sen är det ju inte helt klarlagt huruvida det här kan räknas som insiderinformation Nej. eller inte. Det ska ju ha en väsentlig kurspåverkan. I efterhand vet vi ju att det var Kurs på verken. Ja. <laughs> och den var väsentlig. Ja. det sätter vi inte idag. Det här förstod uppenbarligen inte Swedbank. att Nej. det var. Det säger ju någonting om hur allvarligt man tog på att de här anklagelserna du inte allvarligt alls. Utan det var lite som att man hade stora stor möte och lite i förbeförten så nämnde man att ja, just det, by the way UG har en granskning och ja så var det inte så mycket med. Men det är ungefär. Så är ungefär min bild att det här var. Men det var ändå väsentligt kurspåverkande information, så som vi ser det idag åtminstone. Och det här skulle man ju ha delgett marknaden om man ansåg ja. att det var det. Nu tog man ju en mellanväg, det vill säga man ansåg ändå att det var tillräckligt viktigt för att vissa ägare skulle få veta, ja. men andra inte. Eh, här får man ju ta någon mellanväg, men här kommer ju spararna i kläm. Då. Mm. Men sen som sagt, sen är det här knäckfrågan. Var det här insiderinformation eller inte? Och det utreds ju av Ekobrottsmyndigheten. Exakt, nu. Men man kan ju ändå tycka att om man nu bedömde det som viktigt nog att berätta för någon ägare Exakt. Så, så var det ju ändå en bedömning man gjorde, om att det fanns ja. ett värde. i den här informationen. Eh, och jag tycker också att Det är konstigt med tanke på hur marknaden har reagerat på penningtvättsanklagelser i, i Nordea, som vi nämnde, framförallt i Danske. Mm. Hur gjorde man bedömningen att det här inte skulle vara kurspåverkande? Det är väldigt svårt att se hur den diskussionen ja. gick. Eh, det här är sen, nog inte på... så allvarligt. Eh, ja. Nej, eh, så kan det ju ha varit. Men sen måste man också förstå att det är ju... Det är nog jävligt svårt att veta. exakt hur mycket. Ja, men precis. Ja, men det, det är svårt att veta. Men eh, eftersom vi hade ändå lite på hur marknaden ja. generellt alltså. värderar penningtvättskopplingar. Ja. I höstas så förstår så man... Så hade man ju sett att här i finns det, investerare är väldigt rädda för de här kopplingarna och flyr snabbt när det finns några såna. Ja. Eh, det hade vi ju ändå i ryggen. Det hade man vetskap om, det hände ja. i höstas. Så då, borde man ha, då borde man ha tagit det här på större allvar och förstått att det skulle vara ett äh, väsentligt kurspåverkande. Ja. Men vi får se vad som händer. Ehm... Ja, men det som har hänt är ju, eh, fram till liksom eh, årsstämman, då fick ju Bonneson avgå. Eh, och, och det var ju ganska dramatiskt också. Mm. Eh, idag när vi spelar in det på fredag så meddelar man ju också att ordföranden nu väljer att gå. Väljer. Väljer? Så framgår det ju alltid. Pressmeddelanden. Det behöver man ju förstå, att ja, de där är ju alltid förfinade. Så är det ju. Ehm... Men, men, men den är nog inte helt orimlig och den kan ha funnits en förväntan från Idemark. Eller Han kan nog ha liksom varit ganska inställd på att den här skandalen är långt från över. Absolut. Och sen efter stämman så har ju storägare uttryckt att mm. vi kommer vilja ha en extra stämma, vi kommer vilja se över styrelsen. Så det här mm. låg ju i korten och jag tycker att det är bra för Swedbank. Alltså ska man på något sätt återfå förtroendet från kunder och aktieägare, då mm. måste man ju in med nytt blod. Alltså man måste ju ha en ny start och det kan man inte ha. För jag tycker Lars Idemark, han, han är ju i allra högsta grad ansvarig för hanteringen av det här. Mm. Eh, Bonnesen var den, är den som har stått längst fram och blivit... Liksom, ja, ja. hanterat det dåligt, men hon har, är också den som har fått symbolisera det mest. Ja. hanteringen. Men, men så som det har kommit fram också i media så är det ju Bonnesen som ville samarbeta med myndigheter. Det vill säga hon ville att Ekobrottsmyndigheten skulle få de dokument som efterfrågades. Mm. Medan det var styrelsen som satte stopp för det. Mm. Och Det ser ju inte bra ut för Lars Idermarks del. Då, att, eh, då framstår ju han också som i allra högsta grad en person som också står för den här ä, lägga locket på-kulturen som Swedbank absolut inte behöver i Nej. det här läget. Eh, det handlar ju om den här Erling Grimstad-rapporten. Eh, den norska advokaten som eh, skrev den här rapporten då, som EBM vill ta del av. Det är ja, det är En norsk advokat Okej, ja. som, som har skrivit en rapport ja. som, där det mycket tydligt står att eh, det har förekommit såna transaktioner. Ja. Det här gjorde ju då styrelsen... De ville inte lämna ut den. Och då är det ju, då, eh, det, det är ju Lars Idermark ja. som ansvaret faller på för det. Och, och jag tycker att då behöver man, då, Såna kan inte vara det. kvar om Nej. vi ska få sida på förtroendet och, eh, om kunder och aktieägare ska ja. kunna räkna med någon slags nystart för det här. Verkligen, för det är det som är egentligen det viktigaste i den här situationen att nu hantera det. Det går inte att förändra historien för nu har Nej. saker hänt, nu behöver man hantera det. Och jag tänker så här, det är också bra att ha med sig... Dels så måste ju Swedbank försöka reda ut de här problemen. Man behöver förnya både styrelse och ledning och det gör man ju nu. Mm. Och man har ju haft kriser tidigare. Det var bara tre år som man gick igenom en ganska mm. omfattande kris mm, med absolut. både vd och ordförande. Och likaså under finanskris. Ja. Sen är det ju jädrigt svårt att man managera en sån här stor bank. Uh, jag, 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 ibland så känns det som att det är väldigt mycket... N någon behöver ju stå till svars. Och det blir ju VD och mm. föranden, mm. Så de behöver ju ansvara. Det är en del av jobbet. Mm. Det man, är en del av jobbet. Man tar ju på sig så, den rollen. Precis. Så det är ju inte uh, ingenting mot dem personligen i den mån att... Det är ju deras professionella roll som de har misskött otroligt mycket Absolut. i det här och, och, Därför och, och, behöver man se en förändring. Alla, de allra flesta vet att de här problemen finns när man har verksamhet i Baltikum. Ja. Så det tror inte jag att någon begär att Birgitte bonusen ska sitta och hålla koll på var personligen då sitta och hålla koll på varenda transaktion. Som man själv. Det är ju inte det, utan det som har varit problemet har ju varit hanteringen mm. och då blir det viktigt. när Förnekelsen först. Förnekelsen först. sen den uppenbarliga. Liksom. Precis och den förnekelsen som sagt, den gjorde ju faktiskt att det kan ha varit så att eller det var så att aktieägare gick mm. in i aktien och trodde att aktien var någonting annat att den varan den har visat sig vara. För nu ja. omfattas den av väldigt stora risker som man inte såg då på grund av den kommunikationen. Eh, så att det, det, Den hanteringen tycker jag att VD måste stå till svars för ja. i allra högsta grad. Ja. Och styrelsen. Eh, sen penningtvätt är eh, illa och jag tror att eh, eh, Ja, det är, må, många banker har de här utmaningarna, så mm. är det ju verkligen. För Bank är en förtroendebransch. Oh. Och det här måste man bygga upp på nytt. Det här måste man reparera ja. och försöka förstärka, både för kunder men också för aktieägare, mm. för det är de som egentligen primärt har tagit stryk av det här. Som ja. kund spelar det inte så jättestor roll. Nej, och det är ju faktiskt en fråga som jag har fått väldigt ja. mycket de här dagarna. För att det, det, det är så lätt att börja prata om eh, när det var eh, inför stämman, då mm. kommer styrelsen få ansvarsfrihet? Hur blir det? Kommer vd få det? När frågor från väldigt många kunder där ute är hur påverkas jag? Påverkas jag? Mm. Eh, och då har ju min fråga, eller då har ju mitt svar varit nej. nej. Eh, sen kom ju eh, i veckan då eh, ja, men lite signaler från kreditvärderingsinstituten. Alltså att de tittar på Swedbanks mm, betyg, det. sätter det lite under lupp och håller lite koll. Och om man, vill man spekulera så i teorin så innebär ju en sämre rating förmodligen högre finansieringskostnader ja. för banken. Det blir dyrare, eh, upplåningen blir dyrare. Det kan ju Det på. skulle ju... Kanske det kunna påverka utledningen men det, det känns så spekulativt. Plus att jag tror inte att Swedbank i det här läget skulle ha råd att vältra över en sån ökad kostnad direkt på kunderna. Nej, det är svårt att bara höja bolåneräntan. Ja, det i ett är sånt här läge. i ett sånt här läge när man redan förlorar. För det tror jag faktiskt att man risken finns att man gör att kunder lämnar för man tycker inte att en bank ska agera på det här sättet. Nej. Då har man inte råd att direkt bara vältra över högre finansieringskostnader på kund, speciellt inte när bolånemarknaden redan är Ja, det, det finns en konkurrens där. Ja, verkligen. Dessutom har Swedbank goda marginaler i sin bolåneaffär. Så att, så tror jag, jag, jag ser inte riktigt det framför mig. Men, men visst, Sen... det, vill man spekulera ja. så... Ja. Men, men man påverkar inte så jättemycket direkt som kund. Man Nej. gör väl givetvis själv en, avdömning, eller en bedömning hur vidare man tycker att det här är fine eller inte. Ja, men, men det är ju primärt aktieägarna som har tagit stryk. så är, det. är ner 25-30%. Så att, visst, man har ju kanske som kund om man nu sparar i Sverigefonder, har ju fått en negativ avkastning. Ja då har man ju fått indirekt då. Men då är det ju som sparare. Ja. Exakt. Så att vi, absolut är det så att det är aktieägarna som har fått ta ha ja. smällen. Eh, och Det är just därför som jag tycker att det är bra att, att Ekobrottsmyndigheten tittar på eh, grovt svindeli som är ja. då, som den här förundersökningen sker under. Men, eh, men det som har varit väldigt uppenbart i hela det här sen egentligen februari när Uppdrag började det är ju att bankerna är ju utsatta för en... Mm. De det har för att är en så otroligt allvarlig sak. Ja exakt. Så och man det... undrar hur det de andra bankerna? För det undrar man. Eh, och SEB har ju fallit faktiskt. Och ja. det har ju hamnat i skymundan. Väldigt mycket. Den aktien är ner en hel del. Den är ner jättemycket. Där vet vi fortfarande inte. Så där finns ju en osäkerhetsfaktor kvar. Ja. De har mycket verksamhet i Baltikum. De har också det. Så att det är, och den frågan är också sådär. Att många ställer sig den frågan. Ja, men men SEB då? De, vad händer där? Ja, där vet vi inte så mycket än. Eh, både avslöjanden som har gällt eh, Swedbank och som har gällt eh, Nordea, alltså mycket bygger ju på att det finns en uppgiftslämnare, ja. alltså att det finns en tipsare ja. som kan lämna dokument till redaktioner. Ja. Eh, någon där ute... Ja, vi får ju se om ja. det finns någon där ute som har en sån information om SEB och om den i så fall kommer fram. För Det gjorde ju det liknande med Nordea. Det publicerades Exakt. en liknande uppdrag ja. i Finland. Ja. Fick inte alls samma utslag. Sen var det ju... Swedbank har varit väldigt tydliga i sin kommunikation i höstas. Vi har ingenting med permittering att göra. Det gjorde, ju... Precis. Ja. Och det, det gjorde ju saken mycket värre. Då är ju fallhöjden... Väldigt mycket högre. Ja. Men eh, om man får tillåts spekulera lite också så är det ju så här någonstans, vem är det som tipsar och vad har den, de individer organisationer för motiv? Jag vet ju verkligen ingenting. Men uh, det här är så extremt komplexa mekanismer bakom. Det är mycket politik. Det är Ryssland, det är USA, det är Baltiska området. Mm. Uh, det finns nog väldigt mycket mer där som kanske aldrig ens kommer få se dagens ljus. Mm. Uh, men mm. det vi kan konstatera av faktan är ju att penningtvätt har skett och kommunikationen kring den. Är ja, och det är, som, sagt, eh, som du säger, det är svårt att spekulera kring ja. det, om hur, i hur hög grad penningtvätt har skett. Det har skett. Hur mycket visste Swedbank? Ja, vi vet Nej. inte riktigt. Men som sagt, det som man verkligen kan ha åsikter om är hanteringen och ja. den har ju varit otroligt dålig. Och jag tycker också att eh, Lars Idermark som avgår idag, som skyller det här på media, tycker jag är provocerande därför att det här är ju saker som jätteduktiga journalister har grävt fram. Och På så vis har man gjort både kunder och aktieägare en tjänst. För att mm. Banken har ju gjort allt för att lägga locket på. Ja. Det här, jag, tror, jag är övertygad om att allt det här kommer att göra Swedbank till en bättre bank. Ja. När de har rensat ut. När de har rensat ut, tagit in en ny styrelse som kan rekrytera en ny vd. Den vdn bör vara extern tycker jag. Det måste in nytt. Det måste bli en ny start. Eh, då kommer ju det här göra Swedbank bättre. Ja. Men så ser ju inte de här personerna i toppen som nu får lämna för att de inte har skött det här bra. De ser ju inte så. Eh... Nej, men man, Förstår man ju att man vill behålla sitt eget och man vill ju värna om det så mycket som möjligt. Eh, ja. Men... Men eh, Man går nog förhoppningsvis ur starkare, men det har varit en turbulent resa. Vi kan ju konstatera att eh, Noonis sparare tror ju på väldigt mycket aktien. På man köper otroligt mycket. Uh -huh. har vi också sett. Mm. Både första fallet under uppdragsgranskning men även mm. andra fallet kring mm. Vad Tror du Tror du att de gör rätt? Eh, det är ju en stor bank, och nu är det 25 billigare. så Jag fattar ju hur man resonerar. Att... Men är det billigare då? För det betyder ja. ju då... Jo, men det är billigare. skulle jag säga. Uh -huh. Om man bara kollar så här, hur lönsam Swedbank är uh -huh. så ska ju vinsten falla rätt mycket uh -huh. innan det ska motivera 25 procent nedgång. Uh, så att så sett är de ju billigare. Problemet här är ju att vi vet inte vad som dyker upp. Plötsligt avgår ordföranden. Vad finns härnäst? Och därav att jag ifrågasätter lite grann ja. det här att allt som faller per automatik betyder billigare. Nej, För så är det att inte. vi har så många faktorer vi inte riktigt känner ja. till och det är därför det är så svårt att liksom ja. ha en bild klar för sig. Men jag har full förståelse för om man ja. vill ta risken och gå in Absolut. som ett bett då. Det, Absolut. det, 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 är helt, det, det jag har jag full förståelse för. Men jag har också full förståelse för de som avvaktar ja, för att det exakt. är så liksom ja. svårt att tyda. Men det har ju varit ett historiskt sett en ganska bra investeringsstrategi mm. att köpa banker i dipper, i, när det liksom faller. Både under finanskris, eller så här, Det är ju inte en strategi som har 100 träffsäkerhet. Hoppas ingen tar mig på orden där. Uh, för man måste ju, få generalisera lite. Ja, grann. Ja. Det finns ju banker som har gått i konkurs. Ja. så där har man gjort en dålig mm. Investering. Mm. Men, uh, men har man köpt de stora storbankerna i Sverige under finanskris eller de andra uh, liksom bottnar som har varit därefter så har det ju varit ganska mm. bra. Mm. men det här är nya utmaningar. Ja, och precis. och Den här osäkerheten om eventuella böter... Alltså Danske Bank har ju reserverat enorma belopp ja. Hur påverkar det här möjligheterna till att ge utdelning? En av anledningarna till att man köper bank är väl ändå direktavkastningen. Ja, det är mycket därför. Och där, nu beslutade man om utdelning nu på stämman. Då. Men framöver... Det här är något som något kommer att hänga kvar. Jag, jag kan tänka mig att det kan påverka utdelningsnivåerna om man måste reservera de här beloppen. Det här kommer att ta väldigt lång tid att utreda det här. Så att, ja. Det finns en osäkerhet där också. Vad gäller utdelningen som är ju ett väldigt starkt vägande argument till att äga banker. Ja. Nej, så att vi får väl se vad det kommer in för nytt blod, vad de vill göra med det här, för man behöver uppenbarligen hantera det. Mm. Och jag kan tycka att det är lite för många kriser, lite för en kort tid i Swedbank, så man mm. behöver nog verkligen se sig i spegeln mm. uh, ur ett aktieägarperspektiv. Sen är ju banken lönsam och Robur mm. är jättelönsam, ett mm. stort fondbolag. Så att, uh, de har lönsamhet i verksamhetsbenen. Ja. Men man Sorry. behöver nog ta ett större fokus. Och ja, och jag tänker att man får, man, får se det med rätt, man får se sin investering med rätt glasögon. Att Det ja. här blir ett bett då. Ja. Kan de städa upp det? Precis. Det är det det är. Det är, kanske inte en stabil, det är inte den här stabila investeringen längre utan det är att man, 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 tar en, man gör en chansning. Ja. Och vill man och är medveten om riskerna och att det kan gå åt helt andra hållet. Tycker ändå att det är värt att ta den risken. Ja men då. Mm. Jag tror man får se det med rätt ja, inställning. Bara. Vi, på Nordnet så hade vi ju 70% ungefär ökning av antalet aktieägare i Swedbank från årsskiftet fram till sista mars. Ja. Så att 70% fler antal kunder som mm. äger aktien. Så det är ändå en markant ökning. Det är det verkligen. verkligen stor ökning på ett kvartal bara. Ja. Mm. Uh, så att, uh, det jag tänker att det är så många resonerar. Mm. Hur vidare det är framgångsrikt, det får ju bara det får vi se. Av, ja. avgöra. Uh, men du, från penningtvätt till flytträtt. Oh, vilken bra övergång! övergång jag satt faktiskt och tänkte på den sen. Uh, men vi måste prata lite Ja, Det måste vi göra Det, det kommer ju i skymundan i veckan. faktiskt ja. att det en Du film. vill prata om det här jättemycket. Jag vill ju prata om det här jättemycket, verkligen. Men det är jag tror det inte att det, här... Här. <laughs> det är inte alla ja. medier som förstår att det här är sprängstoff. Ja, så berätta för mig. Då. <laughs> Vad är det som är nej, det nej. gottiga? Det... Nu överdrev jag lite grann, men vi vet ju att flytträtt är en jätteviktig, stor mm. fråga som för har pensioner. diskuterats länge. Pensioner. Man får flytta bostad hur mycket man vill. och så där. Precis, pensioner är det ju si och ja. så. Du får flytta vissa försäkringar och andra inte, kan ja. man väl enkelt uttrycka det. Regeringen lämnade till lagrådet, då som är, då, har, då har ett förslag varit ute på remiss eh, och sen har man tagit in alla såsikter och sen lämnar man till lagrådet. Då är det i ja. princip det, är det här det blir. Eh, då föreslår man eh, att hur, ja, man, man ger liksom gränser för hur mycket ett försäkringsbolag får ta ut i avgift mm. om man vill flytta sin pensionsförsäkring. Ja. Och eh, man uttrycker det som sin individuella pensionsförsäkring. Då började ju vi fundera lite. Är det IPS ja. man menar? Jag tror att man menar individuell tjänstepension. Ja. Som är försäkringar då som ligger utanför kollektivavtalen. Exakt. IPS går ju redan att flytta. Sen kan de ja. kosta mycket att flytta. Men, men det är de här individuella tjänstepensionerna vilket utgör 3 till 5 av totalt antal ja. tjänstepensioner. Så det blev ju lite... Eh... Ja, men lite löjligt kan jag tycka. Ja. för att Det här gick ju regeringen ut med. Och Per Bolund sa att nu, nu har vi fått nog. Nu sätter vi ner foten. Eh, höga flyttavgifter ska inte eh, få förekomma och längre. Och så, där. och så gäller det liksom 3 av tjänstepensionskapitalet. Ja. Det är väl bra om det framgår att det inte är kollektivavtalade. Man att kollektivavtalade. argumentera för Men det har ju ganska bra... Den har ju redan pressade villkor, har du redan pressad. du har låga fondavgifter och så vidare. Man kanske kan uh, ha anledning att se över dem också, för de är ganska föråldrade. Men, men man, man kan ändå känna en viss trygghet. Man kan känna en trygghet det. och sen kan man så spara det, man kan En typ av sparare kan känna trygghet. Den andra kan ju uppmärksamma att det är ett begränsat Ja, det är en liten frustration upp, Det är en begränsad där. valmöjlighet, så är det ju. Eh, men det är pressade avgifter, så att det är väl både bra och dåligt beroende på vad man tycker. Eh, men det är ju en sak. Eh, det andra är att den här avgiften som försäkringsbolaget ska få ta ut för din flytt- vi skulle, det har vi pratat om på Nordnet. Skulle vi gärna vilja se ett maxtak där? som är ja. ganska enkelt att förstå. Några hundra lappar, säg en 500. -ing. Här uttrycks den här maxavgiften som eh, man får ta ut administrativt betingade kostnader. Det blir alltid så fritt för tolkning. Exakt. Och då känner ju ja. du som kund, jaha, vad är... Det, det vet ju inte jag. Vad, är det? Nej. Så, hur, vad ja. ingår där? Då? Ja, men då ingår ju exempelvis anskaffningskostnader. Och Anskaffningskostnader... Om jag är ett försäkringsbolag och vill ta in dig som kund Då behöver jag förmodligen betala provisioner till någon ja. som tar in dig som kund. En säljare på något sätt. En säljare. Och var, du då, var jag tvungen att betala väldigt mycket provisioner då blir det väldigt dyrt för dig att flytta. För när jag betalar de här provisionerna då räknar jag med att det ska bära sig. För Du är kund i tio år, ungefär, så det räknas av på tio år. ungefär. Men om du förstör min kalkyl då genom att vilja Flytta. Ja. helt enkelt. Då vill jag ta ut en avgift. För Då har ju inte du varit så lönsam som jag ville att du skulle vara. När jag betalar var höga provisionerna. Ja. Ja. Och Det är därför eh, den branschen blir glad över någonting sånt här. Men, mm. men jag håller ju verkligen med dig. att det är, inte, det är inte mig som kund som ska behöva drabbas för det. Nej. Det, det får ju de lägga om sin affärsmodell. Sen är inte det, ja. så enkelt, det går inte att göra en handvändning, men det är den naturliga vägen. Nej, men precis. Absolut. Jag tycker så att ur spararens perspektiv... Ja. Det, det är så svårt att motivera. Ja, men varför ska jag... Betala för att ni betalar höga ja. provisioner till en säljare? Ska jag... det drabba mina pensionspengar? Ja. Det, det är ju hela frustrationen från start. Och Då tycker ju någon att ja, men provisionerna... De, det här är ju någon sorts eh, ekosystem där allting hänger ihop. Men att, eh, Det som jag fick vid rådgivningstillfället som kund var ju rådgivningen. Mm. Den betalar jag ju ingenting för. Jag fick betala i form av höga avgifter. En del av dem gick... Ja, det är ju liksom en rundgång här. Ja. Det allra bästa vore där om vi kanske fick en lite mer kultur av att faktiskt betala för oberoende rådgivning. Ja. Vi har inte den kulturen. Vi vill inte betala för rådgivning och då blir den ju inte oberoende heller. Nej. Men de här kostnaderna får man i alla fall ta ut. Och ja, lite... Hur höga kan de bli? Det, Nej, ju... det vet man ju inte på förhand. och det är det som är som problemet. Du föreslår ju 500, sen är ju det bara så här, typ någonting i den här riktningen. Är det 700 eller ja. 1000 eller 500? Ja, vi får, ju, det, det får nån sitta och räkna på exakt. Uh, vad som är rimligt. Men det är inte rimligt att inte veta hur mycket Nej. det kommer att kosta att flytta och administrativt betingande känns väldigt fritt för tolkning. Ja, det gör det. Och det ska komma då, eh, myndighetsföreskrifter. Jag antar Finansinspektionen som ja. då ska liksom, specificera vad är det här är. Men det känns som ännu en grej som är svår för konsumenten att förstå. Mm. Eh, jag, jag tycker att en fast summa hade ju varit mer begripligt och också en maxtid för hur lång tid som det här får ta. Det också. Mm. Så, att, och, så att man känner att det är på gång. Ibland, ibland kan det ta upp till ett halvår tre kvartal. Ja, men man har hört skräckhistorier om ja. att det liksom till slut så har det inte ens blivit någon flytt för det har bara varit så krångligt och tagit så lång tid ungefär ja. så att det, man har liksom gett upp. Men det är... Nu låter det som att vi är ganska negativa och vi är lite negativa för att det är inte tillräckligt bra än men det är i rätt riktning. Så, kan vi ja, men så är det. Jag har skrivit ett blogginlägg om det här som ändå, <laughs> ändå döpte till Bra flyttförslag kan bli ännu bättre. Ja. Vi tillåter oss att vara lite negativa här för det är alltid roligare att prata om vad som ja. kan bli bättre. Det hade inte varit så mycket om vi bara sa det. Är det. <laughs> Precis, då hade ja. vi inte haft något att prata om. Nej, men, eh, Självklart är det så. Ja. Det här just är i rätt riktning. Man var ju tvungen att göra någonting. Sen, ja. Så är det ju absolut. Vi ja. tycker ju att det här är bra. Alltså, det är ju åt rätt håll. absolut. Det här är ju justeringar som vi gärna hade sett också. Absolut. Eh, och, och Bara lite förtydligande. Så det vi pratar om, 3–5 Vi vet ju inte vidare det är individuella man menar, de, här individuella tjänstepensionerna. Alltså de icke kollektivavtalade. Ja, det är då de man menar, men frågan är om det också är IPS, IPS är det eller inte. Om det är, ja, precis, lite så. Och, och den siffran har vi letat runt lite, och den är väl någorlunda korrekt. 90 procent ungefär av alla tjänstepensioner ja. är ju kollektivavtalade. Ja. Och Sen finns det de här de icke-kollektiv, finns det några som inte har tjänstepensioner. Ja, och för dem är precis, det är det värsta. Det är det värsta. Men det är en helt annan problematik. Det är en annan fråga. precis. Ja. Men jag har ju en drömscenario, en utopi långt, långt fram. Hade varit, det hade ju varit... Tänk om det fanns ett tjänstepensionskonto som man hade, där jag har allt mitt samlade kapital. Om man själv hade kunnat liksom, ordna och fixa och själv vara så aktiv man vill eller så passiv man vill. Det känns som att det aldrig kommer ihåg. Nej, det känns ju väldigt långt bort. Du kan ju inte ens flytta mellan kollektivavtal. Nej. Så då känns det väldigt svårt att föreställa sig att det här skulle kunna gå. Ja. Men jag, jag, tycker, jag håller med dig och ja. jag tycker också att det, var, det är en... En tanke som känns som en utopi. Ja. <laughs> just nu. Så jag får vi se. Det är några livstider bort. Det är några livstider bort. Sen hade en kollega till oss hade också en, bra, en liten mm. invändning som jag tyckte var som inte jag hade tänkt på. riktigt För Jag tyckte att det där förslaget tänk, det vore ju så bra, för att få överblick. och man kunde samla det och så där. Hans invändning var ju att då kan man inte välja olika utbetalningstider. Har man lite olika konton kan man välja för att skatteoptimera. Ja. Uh, så det är ju verkligen... Uh, så det finns en hake med det. Mm. Men min, min take är ju att säga att man skulle ha ett enda stort konto då vet du ju hur mycket du samlar kapital Och så Sen blir det en ganska fair utbetalningstid. därefter. Den kommer inte vara skatteoptimerad, men Nej. den kommer ju vara ganska mm. fair. Förmodligen. Yeah. Precis. Uh, men har man lite olika konton efter en hel livstidsarbetande uh, Idag då, som det ser ut så kan man ju just planera lite mm. olika utbetalningar. Yeah. Det är alltid eh, tjänstepensioner privat från 55 fem fem års ålder just nu yeah. och minst fem år. Mm. Sen kan du då välja att påbörja något konto och avvakta med att påbörja ett yeah. annat innan du har fått utbetalt den första. Så man inte trillar över på de här statliga inkomstskattnivåerna. Nej, precis. Dels det, sen den här problematiken. att... Det finns de som tar ut, faktiskt. Det finns fler än ja. man tror som ja. tar ut pensionen på bara fem år, tjänstepensionen. Och ja. det är också ett problem. Och det är ett problem för att man kanske resonerar som så att när man går i pension så är man pigg mm. och vill kunna göra saker och man vill kunna resa och man känner att Men nu vill jag maximera min ekonomi här i fem år så att vi verkligen kan, ja sen blir man gammal och skruttig och då orkar man ingenting och då behöver man inte så mycket pengar heller, ungefär. Men så är det ju inte säkert att det blir riktigt. Därför att vi tjatar ju om det här hela tiden, vi lever längre. Men anledningen till att vi lever längre är ju för att vi håller oss friskare längre. Ja. Det vill säga, vi orkar ju göra mer saker Verkligen. längre. Så att om man då väljer att, eh, säga att man från 65 års ålder väljer att ta ut pensionen på fem år. Då blir det ju liksom en privatekonomisk chock ungefär mm. när man eh, fyller 70 och bara har inkomstpensionen. Ja. Att den blir ju jobbig då. Så att, eh... och plus att du kanske är ganska skatteooptimalt om du tar ut allt. Du ja. kommer över ja. inkomstnivåer vilket gör att du betalar mer i skatten än vad du behöver i mm. det sammanhanget. Precis, och det är onödigt. Så ja. att, eh, det finns två saker i det där som gör att man, det är bra att blanda olika uttagstider. Ja. Helt enkelt. Men och Det kanske vi skulle behöva ge lite mer guidning kring hur man tar ut pensionen. Mm. Vi pratar mycket om hur man sparar, men inte ja, så mycket om hur man tar ut. Nej. Men, Nej, och hur länge man ska leva, men det är svårt att veta. Nej, det är, svårt. Precis. Länge det är jättesvårt att veta. Ja, ja, länge. Vi länge. Ja. talar om det. Grattis! <laughs> ja. Dagen vi spelar in det här är ju faktiskt Fridas födelsedag. 34. Nu har inte jag och här. Inte jämnt och inte. <laughs> studien, men... jag, jag ja. tycker att eh, Jag gillar att bli äldre. Ja. Alltså, jag har länge gillat att bli äldre. Men eh, nu tycker jag väl att det räcker. Okay. <laughs> <laughs> så det här Här någonstans. Det. 34 tycker jag är en ja. bra ålder. Det är inte att man är 20 någonting och man, är liksom, man, man har kommit en bit. Men, men liksom nu, nu, tycker jag, nu, nu börjar det gå lite fort här upp mot 40-50. Jag tycker det är bra nu. Ja. <laughs> okay. jag jag vet inte om du kan stanna upp det. Men det är väl bara njuta av resan. Ja, Stort grattis! Tack. Och apropå det, så du och jag, när vi ändå pratar om ålder och arbetsliv. Vi kommer ju att behöva jobba väldigt länge. Ja. Helt enkelt. Så att, hur gammal tänker jag bli? Ja, det, det, Vi kommer ju inte kunna vara pensionärer i liksom 35 år. Nej, det känns inte rimligt. Det går inte med den Den kalkylen. är ju svår. Ja. Så vi måste någonstans liksom arbeta längre mm. så att den här pensionstiden inte dras ut. Så som den kanske har gjort ja. och kommer att fortsätta göra om vi inte jobbar längre. Verkligen. Och det är lika bra nu att ställa om till att inte bara se på arbete som ett nödvändigt ont. Mm. Utan att man... Det är väl lite new i men man ska liksom känna att det är någonting som förgyller en. Sen fattar jag ju också att Uh, en del arbeten gillar man mer, och en del arbeten gillar mm. man mindre. Men man behöver nog ändå nog hitta den här syftet. och varför man vill, Då kommer det vara mycket enklare. Uh, ja, absolut. Är här, nu, nu är inte jag i pensionsålder än, så att jag vet mm. inte. det det kanske inte alls är det så det funkar där. är Men jag tänker att man behöver ha den inställningen. åtminstone. Vi behöver oavsett förvänta oss att vi kommer att leva längre. Mm. Vi kan inte ta ut pensionen tidigare. Nej. Utan, uh, vi måste ha incitament att spara till vår pension tidigt och mm. spara länge så att vi har pengar mm. för att täcka den långa livstiden. vi har nu. Exakt och Det är en annan sak som vi ofta pratar om. att vi behöver, Man behöver jobba man behöver jobba länge. Man behöver jobba under hela sitt arbetsliv och inte ha långa perioder av att man inte jobbar. eller Jobbar väldigt mycket deltid och påverkar det pensionen. Därför att ja. Alla år nu räknas till skillnad från eh, det gamla pensionssystemet, när man tog de 15 bästa åren och liksom baserade pensionsrätterna på det. Eh, men det som känns viktigt är ju, som du sa, att börja spara tidigt. Ja. Och att Privat. just tjänstepensionen kommer att bli en betydande mm. del eh, kommande generationer av pensionärer. Eh, och då är det än en gång viktigt att det finns bra förutsättningar där. Rimliga avgifter mm. och bra möjlighet till en hög avkastning. Precis, och där, bära... är det ju... Precis. och där är det ju... Eh, många som lyssnar på den här podden vet ju allt det här med att spara ja. på lång sikt. Och, ja, då ska du ju inte lägga dig i korta räntefonder eller så där. Eh, och kanske inte traditionell livförsäkring heller. Eh, om du, för du har väldigt långt, ja, när du har väldigt långt kvar till pensionen så behöver du ju lägga dig till risk helt enkelt för att du ska kunna, pengarna ska kunna jobba och bli en bra avkastning. Det vet ju vi mm. och det vet många som lyssnar. Men väldigt många, eh, tror jag, tycker att det här med risk låter läskigt. Ja. Så man kanske inte riktigt har, Alla där ute kanske inte har det här med sig att så här, du, du, måste, du, du behöver lägga det på börsen helt enkelt, om det ska växa. Eh, man tycker att, här, men jag, vet inte, men jag vill inte bli av med pengar, och så lägger man saker i, som ska vara på lång sikt, i räntor. Mm. Eller traditionell livförsäkring, som kan vara bra när man närmar sig pensionen. kanske. Eh, men när man sparar under så många år så är det väldigt mycket kapital som man ja. förlorar. Det är ju ett risktagande i sig. Exakt. Eftersom man förlorar pengar. Du går miste om avkastning. Ja. Det du säger är embrace risken. Embrace risken. Och en, ett medskick till alla er lyssnare. att Sprid det goda ordet om risk till ja. era vänner och bekanta som ännu inte är sparfrälsta. Låter ju så. Också new age. <laughs> men, men men jag tror att vi verkligen behöver få ut det där. För alla vi ja. som lyssnar här, vi är redan medvetna, men ja, det finns exakt. en cirkel utanför mm. Sparpodden. Jag tror inte, inte hela befolkningen lyssnar än på Sparpodden. Nej, det är ju ett mål. Men... Det är ett mål, men det kan också <laughs> vara en utopi. <laughs> uh, Apropå utopier. Ja, men... Uh, så att vi behöver alla hjälpas åt och försöka ja. hjälpas. att... Puttar det lite mer riskfyllt när du har det här långsiktiga sparandet. Annars kommer du plötsligt. få ännu sämre pensioner, helt ja. enkelt, om det ska placeras till. Och jag tror att det här lågränteläget, det kommer ju inte bara i en handvändning heller försvinna. Eh, Nej. Utan det här, det kanske är liksom, man pratar ju om så här the new normal liksom, apropå ränta. Ja. Det är minus. Det, det kanske inte är minus. Men det är inte det här 4 ungefär, utan det är, det är lägre än så. så att vi, vi kommer ha en miljö med låga räntor. Vi har haft fallande räntor under jättelång tid och vi kommer säkert fortsätta ha det. under lång tid. Så att Det blir många pensioner som kommer bli odödligt låga ja. om man inte risk. omfamnar risk. Bra, det blir budskapet vi skickar med tror jag, i det här veckans avsnitt. Ja. Omfamna risk. Vi har hunnit med lite penningtvätt vi har hunnit med lite pensionsflyttar också. Vi får se till att lyfta in lite fler lyssnarfrågor framöver. Vi var, vi var alldeles för pratglada idag. Ja, vi var det. Vi, vi, vi hade längtat efter det här. Ja. Uh, men, och, som vanligt så skickar jag jättegärna med till er lyssnare. Skicka in uh, om ni har lyssnarfrågor eller om det finns ämnen som ni vill att vi ska beta av. Eller om det finns andra spännande Gäster som ni också skulle vilja höra mer av. Så skicka in det på hashtag Sparpodden. I de flesta sociala medier. Framförallt Twitter och sen Sharewill är väl de vi bevakar bäst. Ja, mm. det här var nog veckans avsnitt. Ja, det var det. Härligt. Hoppas vi har kunnat belysa lite mer och dela våra tankar och resonemang. Vi skickar med er Embrace the risk. Embrace the risk. Och så ses vi och hörs igen nästa vecka. Hej då.